Jag går min egen väg, hoppas att det leder mig rätt. Jag skriver ner och rapporterar så du ser vad jag sett. Folk som tittar i akvariet. Okej, rökpaus. Innan vi börjar nästa battle, bara en till applåd till grabbarna som kör in. Nästa battle, på vår högra sida har vi Grizzly, Skåne, Malmö, Mäckeriet, kör vi. Yeah! På vår vänstra har vi Tay-Tay, Reefer. Nej, toss the coin. Du hyllar? Tails. Tails. Det var jävligt konstigt. Det var Tails. Kör. Ladda dina bars, skjut dem mot mig, kicka som du tränat. Det här är ändå inte första gången som du har siktat mot en stjärna. Och Tay-Tay, that dude är en fasad, du är inte riktigt så ändå. Du är en skåning som åkte till Stockholm och försöker dölja vem du egentligen är som Jimmy Åkesson. Och att battla är inte din grej, du kommer aldrig vinna något på rappen. Du förlorar fan mot killen som förlorar mot killen som chokar och läste innantill från papper. Och när Ozone introducerade Tag Team Battles i Lund så bokade de tre rappare och så ställde den här jävelen upp. Shazam måste ha känt sig lurad, jag menar verkligen dum, när det visade sig att hans val av partner ledde till en säker förlust. För du var sjuk bull och drog ner intrycket av Tag Team-köret som helhet, så att förstöra en fet grej är numera att göra en Tay-Tay. Grizzly, du är skitdålig. Du borde erkänna den skiten. Du brukar rocka snedlugg och se ut som en förlorad medlem av Beatles. Denna vinsten kan jag styra lätt. Du är i Sverige, jag är Holland. 4-1. Du borde inte kalla dig Grizzly om du ska leka med mig. Mr. Polar Bear, bara isbjörnar är lika bleka som dig. Jag suger en kuk, du din hora. Och du som pluggar till lärare ska nu bli skolad. På Twitter och skit heter han Grizzly Musik. Och detta är typ tredje gången någonsin han står framför riktig publik. Din musik har skadat hela scenen. Man pratar om ditt namn och man nämner problemen. Ingenting du säger kan läka de såren. Du får till och med mig att vilja gräva bort Skåne. Du ser ut som två tandpetare gått ihop. Haft sex, fått en tandpetare till och bildat familj. Men inte ens din familj tycker du är bra, så då står väl bara en tandpetare kvar. Okej. När Reefer hookade upp med Pulse Magazine och spottade verser framför kameran, så la Tay en vers från en snicksnacklåt som han måste tycka var bra som fan. Men det är drygt ett år sedan vi räckade spåret och bad Tay gästa på den, och versen han lovar så jättedålig att vi fortfarande inte har släppt den låten. Och jag vet att du gillar tv-spel, men jag tänker ofta att du aldrig kan ha klarat något, för du blir alltid utklassad så fort du kommer till level 8. Och det är samma sak på alla Reefer-låtar, jag nästan känner din ångest, för du blir alltid dödad. Kenny McCormick. Så jag ska knäcka den fittan. Kalla mig häst som jag kickar. Det måste kännas tungt att vara med i en grupp bara för man är bäst på att mixa och snacka något personligt. Jag ber dig, säg någon sån skit och säg mig slakta en bitch. Jason Voorhees, Tay, folk kom hit för att se mig. Det känns i rummet och jag ska fucka alla jävlar som sover på mig. Freddy Krueger. Du kan inte vinna det här. Du måste vara riktigt hög. För här kan du inte slicka röv, Mr. Grizzly Björn. Jag såg en video med dig till någon tävling från RMH. Du vet säkert vilken jag menar, för du verkar vara jävligt på. Du såg ut som du precis fått veckopengar av din mamma. Satt dig på Top Streetwear sekunden efter och handlat. Fått dina kläder och sa till dig själv, I'm a bad motherfucker. Om jag skriker riktigt högt, tror nog de flesta jag kan rappa. Riggade en kamera eller kanske fixa en kameraman. Sen pustade du och så frustade du för att hypa dig själv som fan. Sen skrek du som en idiot över beatet i dina 12-tum. Så du var jättegullig när du stod där och studsade i ditt pojkrum. Som pretty boy faggot, du är fan äcklig. Jag har kickat saker som utklassar dig rappmässigt.
Shit. Min stil är typ som Busy Bones, sniffa coke, sen kickat slow, twista flow mot en riktig grislig choke. Du gör några låtar med Öris och tror du är småkändig, samtidigt som du skulle förlora en battle mot Idol, Eddie. Okej. Henry Bowers hookade med DJ Large och släppte rapping for food. Mikkelito släppte Alla gilla brudar, den blev verkligen stor. Shazam droppade dubbelalbum som sitt första CD-släpp. Och Martin Samora? Martin Samora är DBS. Så vem som helst av de fyra hade varit en värdig match. Jävligt ball att jag får möta seriejumbo när det inte ens är tävlingsmatch. Jag menar, jag åker här över halva landet för att battla Tay-Tay idag med Critical. Den här duden är knappt värd en notering i min resejournal. Shit, den var bull alltså. Det var bull. Fan, Reefa-konceptet hade kunnat vara rätt fett. Men en kedja är aldrig starkare än det svagaste länk. Och ja, när jag började rappa ville jag ha med dig på låtar. Och när vi gjorde något ihop var jag den eviga tvåan. Men saker har ändrats och det har hänt en hel del med rappen. Nu är jag up and coming tungviktare som knockade dig i första. Cain Velasquez. Jag är hatare på dig. Du pratar som en tjej och är fan smalare än mig. Han är så dålig att Grizzlemania hörde han. Såg hans battle och tänkte shit, vi borde byta namn. Min skit är fire. Du ser den när jag bränner fram. Du ser ut som en blandning mellan en örn och en elefant. Jag såg en bild på din Facebook där du gjorde peace bredvid Immortal Teknik. Du ser ut att vara stolt och vära. Den ser ut att vara tjock besvärad. Och tänkte get the smack ass crack och off me annars jävlar. Jag svär på gud min rap är sjuk. Är du en grislig björn? Jag upphäver alla jävla jaktförbud. Så alla här, sikta noga. Kika sikten och las och pricka. Jag håller mina tummar för att ingen av er missar. Du är spratteldocka din uppstoppade hora. Jag kan sätta pengar på att du blir mobbad i skolan. Så du kan ju berätta lite om vår så kallade hiphop-relation. Hur jag outshinat dig på varenda session vi gjort. Hur varenda session vi gjort som jag spelar. Att i efterhand blivit ifrågasatt som typ, varför kickar du med han? Och most of the time så vet jag shit vad jag ska svara. Men nu vet du varför mina verser till våra sista grejer aldrig verkar bli klara.